man ju ett par som skriver in i en sexspalt att de inte hånglar längre. Och då säger psykologen att det är bra att hångla. Det är bra för immunförsvaret och det är bra mot högt blodtryck. Och att man får ökad sexlust och dopamin och allt sånt där. Alltså vi hånglar ju nästan aldrig. Nej, men det är sånt man gör i början. Så vad gör vi på Kristi Himmelfärs förresten? Jag vet inte. Hångla kanske? Vi hånglar. Alltså vi gör ju inte det. Nej, vi ligger, gör vi det. Vi måste väl inte ligga för att hångla med varandra. Det är mysigt att bara hångla. Vi gör det nu. Va? Nej, men du, nej, men det måste komma spontant. Varför? Ja, men det känns lite konstruerat. Men vi måste inte komma spontant. Ja, men det är bara för att jag läst den där grejen. Men det spelar ingen roll. Jo, men jag kan, vi hånglar. Men jag kan inte få på beställning. Jag kan göra det. Nej, men det finns en press. Vill du ha lite vin? Ja, tack. Gärna.